Hej och välkommen! Idag ska vi titta på hur man skriver en faktatext. Och en faktatext måste elever skriva på kurs C och på kurs D. Så jag ska först berätta vad en faktatext betyder. Och sen ska vi titta på ett exempel på en enkel faktatext till kurs C och sen en svårare faktatext till kurs D-elever. Så vi ska titta på två olika texter. En som är lite enklare och en som är svårare. Som också har statistik. Okej, så nu börjar vi. Här har vi texten. Jag ska bara göra kameran lite mindre här. Så jag ska minimera kameran. Okej, så att ni ser mig. Jag ska göra texten lite större. Så, nu, okej. Fakta, text. Det här är rubriken. Det betyder vad jag ska skriva om. Vad betyder fakta? Ja, fakta betyder information som är korrekt. Information som är rätt. Inte fel information, men rätt information. Om någonting, till exempel om information om en bil, det är någonting, eller om någon. Så information om en person, om någon person. Man kan läsa om faktatexter på internet, eller i faktaböcker, eller i tidningar. Man kan också få fakta när man lyssnar på radio eller tittar på ett program på TV. Man berättar till exempel om ett land. Så man kan skriva en faktatext om till exempel ett land. Och i texten kan man till exempel skriva om landets huvudstad, befolkning. Befolkning betyder hur många folk bor i landet. Allt det här är fakta. Det är riktig, korrekt, sann information. Så om jag ska berätta fakta om Sverige. Huvudstaden heter Stockholm. Befolkningen är 10 miljoner. Religionen är de kristna. Och historien. Historia om Gustav Vasa. Och samhället. Man kan berätta om olika saker om Sverige. Om samhället, om kulturen. Denna informationen är fakta och inte din åsikt, okej? Du får inte säga vad du tycker eller vad du tror. Så du får inte säga vad som är bra med Sverige eller vad som är dåligt med Sverige om du till exempel berättar om Sverige. Du måste bara berätta informationen. Så språket är neutralt, det är inte din åsikt och det är formellt, det måste vara skrivet på ett fint sätt. Så du får inte använda ordet jag i en faktatext för att det är inte vad du tycker om, det är inte vad du tänker,
Det är bara information om någonting eller någon. Mm. Så vi ska titta lite mer här. Man kan skriva faktatexter om olika ämnen, olika saker. Till exempel, du kan skriva om ett djur. Du kanske vill skriva en faktatext om hundar. Det finns många olika raser, till exempel Golden Retriever, Labrador, Fransk Bulldog, och du berättar om varje hundras. Mm. Eller du kan skriva en faktatext om en känd person. Känd betyder alla vet vem det är. Till exempel en sångare, eller en skådespelare. Till exempel Madonna, Michael Jackson. Någon som alla känner. Mm. Eller en känd byggnad eller monument, till exempel den här klockan i London som heter Big Ben, eller Eiffeltornet i Paris. Det är kända byggnader och monument. Du kan skriva en faktatext om ett språk, till exempel om franska eller spanska eller arabiska, eller en plats, en faktatext om en plats, en stad, ett område eller ett företag. Till exempel faktatext om IKEA eller om regler. Vad får man göra här i Sverige? Vad får man inte göra? Finns det olika regler? Till exempel allemansrätten. Och ja, det finns många olika regler. Eller en faktatext om ett land. Eller en vara, en sak. Till exempel du skriver om en dator. Till exempel det finns HP-datorer, Lenovo, IBM, Dell. Det finns olika slags datorer. Eller mobiltelefoner. Du skriver om en mobiltelefon. Vad har den för minne? Vad har den för kamera? Ja. Eller du skriver om en bil. Man kan också skriva om en sjukdom, till exempel cancer eller diabetes. Så det här är bara några exempel om olika saker som du kan berätta om. Okej. Okay. Vi fortsätter. När du skriver en faktatext måste du ha en rubrik. En rubrik, en stor text, en liten fras som berättar om vad du ska skriva om. Rubriken berättar om vad texten handlar om. Till exempel, det här kan vara en rubrik, skolan i Sverige, och sen skriver du under och berättar om grundskolan, om förskolan, grundskolan, universitet, hur fungerar skolsystemet i Sverige. När vi har en rubrik så förstår läsaren vad faktatexten handlar om, vad faktatexten berättar om. En annan rubrik är till exempel Michael Jackson. Då förstår du, aha, okej. Okay. Den här texten handlar om en känd sångare. Eller om Eiffeltornet i Paris. The Eiffel Tower. Så då förstår alla, okej. Okay. Mm, så det är viktigt med en tydlig rubrik. En rubrik som alla förstår. Okej, okay. Och en intressant rubrik. Mm. Vi ska fortsätta. När du skriver använder du ofta fraser eller ord som till exempel det finns,
eller det är, eller den har, eller man kan, man får. Men du ska inte skriva jag kan, jag får. Nej, för att det är inte din åsikt. Det är bara information. Så det är man kan eller man får. Mm. Och sen, faktatexter har ämnesspecifika ord. Så speciella ord som man brukar använda om man berättar om någonting. Till exempel, om jag skriver en faktatext om ett land, ämnesspecifika ord till exempel huvudstad. Huvudstad, ja, det är Stockholm. Så det är ett speciellt ord som man måste använda. Det är ordet till ämnet och ämnet är om ett land. Eller om jag skriver om skolan i Sverige, så ett annat ämnesspecifikt ord är till exempel studielån. Att man får låna pengar när man studerar. Eller om jag skriver om regler i Sverige, så ett annat ämnesspecifikt ord är jämlikhet. Det betyder att man måste respektera alla människor. Om man kommer från Irak eller Indien eller Pakistan eller Sverige, eller om man är svart eller vit eller kristen eller jude eller muslim. Det är jämlikhet. Alla måste behandlas på samma sätt. Alla har lika värde. Jämlikhet, om man är kvinna och man, ja. Så det här är bara tre exempel på ämnesspecifika ord som man kan använda med faktatexter. Vi fortsätter. Okej. Du delar upp texten i stycken. Så du måste dela texten i stycken när du skriver, så att det är lätt att förstå, eftersom du berättar om olika saker, om någonting eller någon. Du berättar inte bara en liten sak, du berättar olika saker, olika information om någonting. Så du har ett stycke och sen nästa stycke och nästa stycke. Man kan också använda bilder, så man kan lägga en bild bredvid texten för att förstå mer. Mm. Och man kan också använda diagram, till exempel stapeldiagram eller cirkeldiagram, för att se hur många procent, är det en fjärdedel av människorna eller hälften av människorna eller alla människor som till exempel tar studielån. Och det visar man med diagram tillsammans med texten. Man kan också ha tabeller med år och ja, olika slags information. Okej. Okay. Och sen, man behöver inte, men om du vill så, speciellt elever på D-nivå, elever som är på D-kursen, efter att du har läst en faktatext eller ja, skrivit en faktatext, är det bra om du kan föra resonemang. Vad betyder resonemang? Föra resonemang. Ja, det betyder att du kan träna på att diskutera och förstå innehållet, förstå texten, förstå vad det betyder. Så du kan fråga dig själv olika frågor om faktatexten. Till exempel, vad tänker du om texten i ämnet?
Och här kan du berätta din åsikt. Varför är det så, tror du? Varför gör de så varför säger de så i texten? Vad leder det till och vilka konsekvenser får det? Så vad händer om man gör så? Så de här frågorna kan man sen diskutera med andra elever eller med läraren i klassrummet om ni är på kurs D. För att förstå, för att få en bättre och djupare förståelse för olika faktatexter. Mm. Okej, okay. Så det var lite information om faktatexter. Och i nästa video, så det här är del 1. I nästa video som är del 2 om faktatexter ska vi titta på en exempeltext. Exempel faktatext, och den passar bra till C-nivå. Och sen ska vi titta på ett annat exempel på en faktatext som passar bra till D-nivå, till elever på D-nivå. Så fortsätt att titta på mina videor och säg till alla era kompisar, hjälp mig med min kanal och ha en bra dag. Vi ses. Hej då!